Lördagen den 23 september var det dags igen för muslimerna att börja fasta. Ramadan är en av de viktigaste månaderna för muslimer vart de än befinner sig. Vem får fasta, varför och hur går det till? Hur ser en dag i Ramadan ut? Vi ifrån Öppna kanalen har dels följt en familj under en dag men även intervjuat lite andra personer för att få en bild av hur det är att fasta. Sara, Juni, Susu, Naime, Hasuhi. Susu. Vad heter du? Jag heter Anas. Anas, varför har du stigit upp så tidigt klockan 4 på morgonen? För att äta och jag ska för att fasta imorgon. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين No.
fastat idag? Ja. Hela Ramadan? Ja. Varför? För att jag är muslim och enligt det sättet som jag tror på islam så är det en föreskrift inom islam att man ska fasta en månad av Ramadan då inom den islamska kalendern. إذا أنا غير مسلم أقول لك كلمة رمضان أش يجيب ببالك؟ رمضان شهر البركة، شهر التكافل الاجتماعي بين جميع طبقات المجتمع. رمضان شهر الرحمة وشهر المغفرة من الله سبحانه وتعالى لكل البشر. Vad är det som man får göra och får inte göra under Ramadan-tiden? Ja, som vanligt ska man ju vara liksom en god människa fast man anstränger sig och resten mer. Av året kan vara. Nej, det är det jag menar. Man anstränger sig extra mycket och sen så efter Ramadan ska man självklart fortsätta med de goda vanorna som man har skapat sig under Ramadan och sen så nästa år förhoppningsvis så utvecklas man ännu mer. Men sen så är det ju då förutom det som man, att man ska vara en god människa, vilket man ska vara hela året om såklart, så får man inte äta och inte dricka och inte ha sexuella relationer så länge solen är uppe. Min يعني علي يصوم ومين يقدر ما يصوم. طبعا اللي بيكون عاقل بالغ اللي بيكون طبعا مش مريض مرض عنده مرض مزمن انه ما بيقدر على الصيام هذا اللي مطلوب منه انه يصوم بس اذا ما كان بيقدر رب العالمين مش يعني ما أجبره واللي بيكون مسافر مسافات طويلة هذا ممكن برضو إنه ما يصوم لكن بيكون حالاته الطبيعية ما عنده أي ما بيعاني من أي مشكلة ما عنده سفر ما عنده أي شيء هذا طبعا لازم إنه يصوم. Jag har sett en hel del som blir väldigt irriterad efter klockan tre. De tål inte hungern. De tål inte för att de måste röka, men de får inte röka. Så de blir irriterade på det minsta. Mm. Är det inte så? Jo, och det är ju del av prövningen att det är svårt. Alltså det är ju en prövning också, Ramadan. Alltså det är inte meningen att det ska vara liksom en dans på rosor. Det måste vara svårt för att man ska kunna utvecklas. Så är det inom allt, tycker jag. Och att de blir så lätt irriterade då tycker jag att då har de ju på sätt och vis misslyckats lite, även om jag inte säger att allt är bortkastat, men om man blir irriterad så det är samma sak för mig. Om jag blir förbannad eller svär eller något så känner jag att oj, fan, det misslyckades jag ändå. Nu blir det inte, min fasta blir inte perfekt om man säger så. God morgon Albra. God morgon. Efter den tidiga frukosten är det dags för barnen att ge sig till Islamiska skolan i Växjö. لازم يا محمد نسمع كيف اصحابنا بيقراوا ونحاول نقرا زيهم. فهمت علي شو بحكي؟ فاهمين؟ Och är det någon här i klassen som vet vad det är för dag idag? Albran, du tittar hit. Vad frågade jag precis? Om dag. Om dag. Vad är det för dag idag? Onsdag. Ja. Han tappar. Lyssna nu Albran. Han tappar fem bollar. Hur många bollar har han kvar i luften? Hur ska du räkna det? Han har 9 bollar. Då var det 5. Det blir 4. Jättebra. Hur räknar du ut det? 9 plus 5 eller 9 minus 5? Titta att ni tar och lägger, när ni har skrivit, att ni verkligen tar och lägger tillbaka era papper i era fack. För det, annars kan du försvinna. Men du kan ju ta och du får ta och börja om från början då, för jag har inte sett några papper här. Börja. Ja, jag ser. Jättebra. Ja, men det är ju.
هلا شفت هون بالريستوران انتم تعملوه هون كبراكتيك شفت انه انتم تحضرون اكل الاكل لمين للاطفال المدرسه الاسلاميه اسلامسك سكول يعني هناك هم يقدموا الاكل الاطفال مع العلم انه رمضان ما هو في عندك اطفال اطفال الداقس الاطفال الصف الاول والثاني والثالث ولحد الرابع تقريبا في بعضهم ما بيقدر على الصيام زي ما قلت لك احنا الاطفال مثل ساره وبراء ما بنجبرهم او حتى يعني احنا بس بنحاول ان نشجعهم على الصوم او انهم يتعودوا فكل الاهالي المسلمين يعني تقريبا نفس الفكره لو فلسطين مسلمر ايتر دادلر speciellt i moskén, de delade ut dadlar serverade, kan man säga. Varför? Det säger man nu en tradition från profeten Mohammed att han brukade bryta fastan med dadlar och därför gör vi gärna det också. Är det godis också, eller? Ja, det måste jag säga. Det är väldigt gott och sött. في يوم كنت أنا تعبانة ورايحة على الدكتور تأخرت منه لما تروحت على البيت ونمت فراحت علي نومي في الليل أنا ما صحيتهم فتاني يوم قالوا لي ماما أنت ليه ما صحتينا على السحور فهذا الشيء طبعا بزعلهم لما أنا so hungry efter 12 timmar eller 13 timmar då äter man lite extra är det inte skadligt för kroppen Jag tror inte att det är så många som äter lite extra utan man blir mätt rätt snabbt. Till exempel jag som i vanliga fall inte äter så jättemycket blir mätt efter den lilla skålen soppa. Liksom. Och sen så avvaktar man lite och det är viktigt att man inte trycker i sig. Och det är, enligt islam ska det ju heller inte det utan det är viktigt att det är faktiskt så att profeten sa att man ska ha en del mat, en del vätska och en del luft i magen. Alltid när man äter. Att man ska inte äta sig proppmätt. Och det gäller ju under Ramadan också. Om jag äter min lunch en timme för senat, då får jag huvudvärk. Hur kan jag undvika det om jag fastar? Jag vet inte om det går att undvika. Men ät rätt på morgonen, ät rätt på kvällen. Drick mycket. Men sen är det ju liksom... Så klarar jag mig dagen med Nej, ibland får man huvudvärk. Ibland får man liksom lite ja man känner ju hunger och hunger gör ju liksom ont eller så man ska säga i magen det känns ju i magen liksom men det är en del av prövningen är lite mer بالنسبه للاولاد يعني اللي بده ياكل باكل ما دام انه لسه اصغار بالسن يعني غير مكلفين شرعا بالصيام ولكن هي شغله تعويد للاطفال انهم يحاولوا يصوموا فمين في منهم من يصوم للساعه 10 في بصوم للساعة 12 في للساعة 3 الظهر أو بعد الظهر وبعدين بفطر فهذا يعني بنحاول نعوده قدر الإمكان إنه يصوم تعويد يعني بس. Det är obligatoriskt för alla muslimer som kan fasta. Alltså det är inte obligatoriskt för dem som är sjuka, som kommer till skada på något sätt, till exempel höggravida eller sjuka eller gamla eller barn eller så. Okej, men jag har sett barn som har fastat. Mm. Det är många som har olika åsikter om när man ska börja fasta. Det är jätteolika i olika familjer. Kan man tvinga barn att fasta? I Koranen står det för att inte finnas något tvång inom religionen, så det kan man inte. Ja, vi fastar ju egentligen för att alla har sagt att vi ska fasta. Och det är en av de muslimernas fem grundpelare. Vi försöker hålla det så gott vi kan. Man fastar egentligen, man kan ju tolka det hur man vill, men man fastar tror jag för att man ska inte se mat som självklarhet. Dagliga, vardagliga saker som självklarhet, utan man ska tänka på andra som inte har mat. Medan barnen är i skolan praktiserar föräldrarna på en restaurang där de lagar mat till skolans elever. Och nu blir det extra långa dagar på grund av Ramadan. طبعاً إحنا كل يوم بنصحى الساعة 6:30 بس اليوم صحينا بدري لأنه عندنا سحور عشان هذا الشهر هو شهر رمضان المبارك فإحنا بنصحى بنحط أكل لأنه طول النهار ما في عندنا وجبة ناكلها إلا الساعة لتقريب الساعة 6:30 المساء عشان هيك احنا صحينا من الساعه 4:30 هلا الى 11 الا ربع نعم ايش تحس
ما احس بشيء يعني لاني تعودت على الصيام طول السنوات الماضيه فاشي عادي اني اصوم يعني ومفضل الله تعالى يعني غير رمضان في صيام برضه تطوع خلال السنه. Under Ramadan-månaden är det extra viktigt för muslimer att göra goda gärningar, men även be. Idag är det fredag och många muslimer från hela länet har kommit till fredagsbönen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة Så tänk på konungens kung, Allah subhanahu wa ta'ala, som äger liv och död, som härskar över allt. Och han säger, jag ska belöna dig. Som Allah subhanahu wa ta'ala, om han lovar att han ska belöna dig. Så fasta, Allah subhanahu wa ta'ala, det är han som belönar. Det finns subhanahu wa ta'ala att taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah, yani makhafat Allah subhanahu wa ta'ala. Bi rabbi fil insan, taqwa Allah, khishyatillah. Yani tafakkur fil Allah subhanahu wa ta'ala. Kulla ma yafal il insan shi, il insan il ghir sa'il. Il huwa wakil sharib kul yom, sharib ahwitu rakib sayyar. Rahma, wa hayyi lana min amrina rashada. Allah akbar. Allah سميع الله لمن حمدا ربنا الله أكبر Vi fortsätter på en dag i Ramadan. Mm. Hur den ser ut? Ja, man vaknar tidigt på morgonen och så fixar man frukost och äter och ber morgonbönen. Sen brukar jag sova lite till. Vissa stannar uppe men jag sover gärna lite till. Och vaknar sen och går till skolan som vanligt. Försöker hålla sig sysselsatt för att inte liksom bara tänka på hungern. Och det är viktigt också att man fortsätter leva sitt vanliga liv. Liksom. Sen brukar jag, efter att jag har varit i skolan, så sticker jag oftast till träning, spelar basket. Vem kan slippa fast? Ja, det är ju de som inte är fysiskt och psykiskt mogna för det. Det är barn som inte har hunnit mogna till i kroppen för att kunna fasta. Och det är sjuka, gravida och äldre som inte kan. Och kvinnor som har sin menstruation. Är det ett måste man ska fasta som muslim? Eller? Ja, alla har ju sagt det till oss. Det är ingenting som är måste i livet utan... Som sagt, när man fastar så gör man det för Allahs skull. För att vem som helst kan äta. Det är ingen som ser om jag går och äter någonting. Och om jag gör det riktigt så betyder det att jag har en hjärta full med kärlek till Allah. Så ser vi det. Hur är det med barn? Ja, barn som sagt, man ska ju försöka lära dem utefter sina egna värderingar som förälder. Jag kommer ju lära mina barn, inshallah, utefter mina värderingar. Och då är det viktigt att man inte tvingar dem i början när de är små.
man lär dem kanske en förmiddag eller en eftermiddag när de är 10 år gamla. Och att de får träna upp sig så småningom, inte hela ramadan. Sen när de är 15 så får de prova om de klarar hela ramadan. Så man får köra successivt, sakta, sakta. Under ramadan så är det så här att dina belöningar, de accepteras enligt muslimerna och islam på mycket bättre sätt. Och därför ska man försöka låta bli de negativa grejerna som man gör, till exempel att svära. Och man ska koncentrera sig på det som man är bra på, som är bra enligt islam. Som att tacka Gud för maten, vara snäll mot din respektive, vara snäll mot dina grannar, bjuda folk på mat, ge mat till fattiga som inte har och så vidare. Man ska göra så mycket gott som möjligt, för det belönas mer under ramadan. يعني رمضان والصيام شغلة روحية بتقوي الجسم ما بتضعفه وبتنهكه بالعكس بتشعر انك انت هيك مبسوط ومرتاح انك تتقدم بطاعة لله سبحانه وتعالى يعني حتى عامل البناء يروح للشغل بالضبط عامل البناء بيروح للشغل حتى احيانا في البلاد الشرق الاوسط بيكون الشمس قوية وهو يعمل ويعني ممكن يشعر ببعض العطش من الشمس لكن يتم صيامه وهو مبسوط انه اتم صيامه. Efter en lång dag i skola och arbete är familjen återsamlad hemma i Alvesta. Man kan inte låta bli att undra lite hur det har gått, framförallt för barnen. Är du fortfarande fastande? Ja. Ja, okej. Okay. Så det innebär att du har inte druckit någonting? Nej. Fick ni mat i skolan? Ja, fast vi åt inte. Ja, det. Okej. Hur känns det nu? Är du hungrig? Törstig? Lite. Sådär. Sådär. Mm. Tycker du att det är kul eller jobbigt? Det är jobbigt. Jobbigt? Men du får äta någonting då. Jag åt. Du åt, men du är inte fastande. Mm. Halva dagen kanske, va? Som jag såg, du fastade i morse, alltså du steg upp tidigt 4:30 på morgonen för att fasta. Ja. Varför? För det är bra för kroppen. Är det bra för kroppen att inte få... Om man lär sig hur fattiga känner, hur är det med fattiga? Men det är inte kroppen det här. Nej, men alltså det är bra för kroppen att vila. Alltså ett år har ätit hela tiden. Okay. Och en månad vila, det är bättre. Okej, okay. Så på så sätt är det bättre. Ja. Men känner du inte dig trött av det? Nej. Okej, du är inte hungrig? Nej. Törstig? Nej. Yrsel? Ingenting. Ingenting. Är det mamma och pappa och tvingar dig att fasta, eller? Nej. Du fastar själv, du beslutar själv och fasta? Ja. Och ingen tvingar dig? Nej. Säger att pappa säger att du får en cykel om du fastar hela ramadanmånaden? Nej. Har han inte lovat någonting? Okej. وأنت أرحم الراحمين يا مغيث الدائمين يا ملاذ الخائفين يا رحيما عبرة العيون في وجوه الضارعين يا مغيث تبختشي اعمل الطبخ طبعا اكله معروفه عندنا هي المقلوبه اوكي هي احنا عندنا يعني اكلات كثيره بس احيانا العائله ما بتجتمع على اكله معينه انا في بعضهم ما بحبوش كل الاكل فهي الاكل طبعا كثير الكل بحبها بحكي يعني انه جميل انه كله بيجتمع مع بعض من العائلات مع الافراد والافطارات اللي بتصير في الجامع يعني في نوع من الارتقاء بين الناس وبوحد هالناس ممكن خلال فترة الافطار احنا نتذكر معظم الشعوب اللي ما عندهاش اكل ما عندهاش يعني نتذكرها لانه مش كل الناس يعني عايشين مثل الشعب السويدي انه عنده طعام عنده ماء في فقر وجوع في العالم كثير يعني Var det jobbigt eller? Nej, för jag är van på det. Har du fastat alla de här dagarna?
Nej. En dag hade jag ont i magen så jag kunde inte fasta. Okej. Men tänker du på speciell mat nu på kvällen? Nej. Så du äter vad som helst? Du längtar inte efter någonting eftersom du är hungrig, extra hungrig? Det behövs inte. Vad är det som inte behövs? Att man tänker på maten. För man ska inte bli hungrig. Okej. Så du tänker inte på mat för att inte bli hungrig? Är det så? Okej. Om man tänker på mat, man blir hungrig. Okej, så du tänker inte på det? Okej. Det är bättre. Det är bättre. لا والله اليوم برا ما كمل صومه أكل حوالي الساعة 11:30 تقريبا في المدرسة الإسلامية لما أقدم وجبة الأكل للأولاد فأجي كنت في يعني ساعتها في المدرسة فبقول لي بابا أنا ممكن أكل هلأ قلت له إذا جاء بالك تأكل كل يعني ما بعرف عنك فبقول لا يعني أنت شو رأيك ممكن أكل قلت له أنت حر إذا بدك تأكل كل 15 minuter kvar innan man kan bryta fastan. Familjen har fått gäster som ska äta med dem. Samtidigt har många andra muslimer samlats för att be och äta tillsammans i moskén i Växjö. Just nu sitter vi i Växjös moskélokal. Vi har samlats här för att äta tillsammans. Vi har fastat hela dagen. Och idag så bjuder moskén på mat alla sina medlemmar. Alla muslimer som har fastat och de som inte har fastat. Alla som kommer hit och vill äta tillsammans. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Ja, صحيح. يا رسول الله.
عم تعملش رز كثير. كيف؟ لا تعملش رز كثير بالصحن. انت شو ممكن برمله؟ اه بقع. Festar ni så är det efter varje dag så här som ikväll eller? Ja, inte riktigt så här som ikväll, men det är fint om man bjuder folk hem till sig eller om man själv blir bjuden hem till någon annan. Och man ska vara generös under Ramadan. Moskén här har varit jättegenerösa. Du ser, de har bjudit jättemycket folk på mat. Och det är en fin gest tycker jag. Dina kompisar här, när de säger att du har slöja och du fastar, hur reagerar alla klasskamrater som vet vem du är? Hur reagerar de? Slöjan är det första de reagerar på då, först när man första gången träffar dem. Och det är väldigt olika. Många, jag tror att många som inte har så positiv uppfattning kanske inte vågar alltid säga det. Men det vet jag inte. Man ska inte spekulera i sånt som inte folk säger. Men de flesta reaktioner som jag får uttryckt är positiva. Och de tycker liksom, wow, vad modigt eller häftigt. Och att du vågade och så. Och vad gäller fastan så har jag heller inte fått några negativa reaktioner härifrån på universitetet. De är imponerade att jag klarar det. Manna min rabbi al-alamin inno yahdi awda' al-muslimin khusan Palestina och i Irak och i Libanon och fi taban kull al-umma al-muslima och bi jami' al-duwal al-thaniya mish shart yani bas al-duwal li ana zakartha. Och ahli ana min Palestina och ahli Palestina. Jag hoppas att jag ska se.